en talare kvar. Vår sista talare för dagen tillhör en av dem som har följt sociala medier ända från MySpace fram till nu. Hon är entreprenör, digital strateg och författare och har arbetat med internet och digitala frågor sedan 2005. År 2009 blev hon utsedd till Sveriges supertalang och vi ser henne ganska ofta uttala sig i media just om allting som händer i den här extremt snabba digitaliseringen. Så vi är oerhört glada över att få möjlighet att ha henne här på scen och hoppas att hon kan hjälpa oss att inte riktigt få panik när vi tänker på framtiden. Judith Wolst, välkommen upp på scen. Tack snälla. Hej! Hörrni, jag är ju inte författare, för då måste man ge ut två böcker. Jag har råkat ge ut en. Och vi får se om det blir en till, för det är ett väldigt långsamt. Sådär. Man får liksom ingen återkoppling längs med vägen. Så. Jag har ju skrivit en bok som heter Digital panik, och för att väga upp det så tog jag en väldigt glad bild på mig. Och det har ju visat sig, det kanske jag inte tänkte på innan, med att prata om liksom att digitaliseringen också har lite utmaningar. Det var väldigt så här, det är lite som att svära i kyrkan bland liksom internet-evangelister. Så att det är väldigt intressant att se. Jag ska prata lite om var jag landade någonstans i den här funderingarna kring boken, men framförallt ska vi prata framtid. Och jag vet att det finns massa smartskallar här i publiken. Jag ser väldigt många ansikten som har också varit med sedan väldigt länge. Så jag tänker att vi börjar med att haffa någon bredvid er. Jag tänker också att det här är sista passet, ni är trötta. Så ställ er upp och så pratar ni med grannen i en minut. Vad tror ni om framtiden för sociala medier? Yes. Hallå. Yes. Var det någon som lärde känna någon ny? Jag hoppas det. Jag tänkte inte vara så taskig och gå runt med micken till vem som helst. Jag tänkte hoppa på sådana som faktiskt brukar vara på scenen själva. Så Fredrik Wass, vad kom ni fram till här borta? Vad sa vi egentligen? Att det är en backlash tycker vi nog, men vi är människor och vi behöver nog den här backlashen, men vi kommer stärkt över den. Det tror jag vi kommer fram till, eller? Ja, typ så. Stärkta, det mänskligheten. Nyansering och mognad, ja. Efter lite så här ungdomsår. Efter ungdomsår, bra input här. Britt måste jag ta också.
Oj. Den är ju en extremt komplex framtid, men där det ju hela tiden landar i exakt vad vi vill att det ska bli. Och det måste vi komma ihåg, och också när vi jobbar med andra, att hela tiden jobba med de aspekterna. Hur vill vi att det blir? Det är alldeles för reaktivt till utvecklingen, och därför är det här forumet fantastiskt, för att vi kan ju verkligen påverka, men vi behöver påminnas om det, den rollen att faktiskt ta kommandot. Hur vill vi att det ska bli? Det blir precis som vi vill att det ska bli. Precis vad Max Tegmark sa kring AI där. Att nu är det dags för oss att fundera kring vad vill vi göra med AI? Och i ditt fall, i vårt fall då, vad vill vi att sociala medier ska bli? Lite på de spåren var jag inne också. Från början så är jag en sån här person som gillade att, ni vet, skruva sönder fjärrkontrollen i tv-apparaten och kolla vad som fanns inuti när jag var sådär 7-8 år. Superkul. Gillade att blanda vätskor i kemin och se vad som hände, och sen kom internet. Och många blev ju störtförälskade i det här, trots att internet lät lite annorlunda då. Ska vi se om den kommer med, Niklas? Har vi ljud på? Vi ger det en chans till. Annars får jag härma. Där. Det här är Creative Commons licensierat, bara så ni vet. Allting måste vi... Ja. Och det här ska, inte vara någon historiegrej, men för 10 år sedan så var jag obotlig superoptimist, och jag är fortfarande optimistisk, men saker har hänt sedan dess. Då så pratade Mark Zuckerberg om att Facebook hade ett kall att göra världen bättre, och när Instagram kom så sa man att när vi får ta del av varandras liv så kommer vi förstå varandra bättre, och så blev det ju lite så där tvärtom, och de här rubrikerna är väl mer vanligt förekommande idag. Jag drev tidigare en kommunikationsbyrå. Jobbade väldigt mycket och hade hela tiden liksom saker i huvudet och hade inte tid att reflektera. Så för 2 år sedan när jag hade möjlighet att ta en paus så gjorde jag det. Mest för mig själv, och satt och läste litteratur och skrev då en bok. Just för att jag ville liksom fundera kring internet, vad ser jag på dig idag? Och vi har ju landat där att, eller jag landade väldigt mycket i att digitaliseringen är både och. Den är fantastisk, vi vill absolut inte bromsa utvecklingen. Men lite gör om, gör rätt, det som Fredrik var inne på här, att det finns saker som kanske inte blev som vi hoppades, eller det bara blev för att vi lät tekniken styra istället för att vi inte ställde oss den frågan som Britt sa. Vad vill vi att tekniken ska göra? Så där tror jag att vi är idag. Vi är ett steg där vi inser att okej, vi kan göra väldigt mycket, så låt oss knåda om lite grann. Mycket blev också rätt såklart. Så här alarmistisk boken ut, det är inte alls det jag vill visa på, utan snarare att vi behöver kunna hålla 2 tankar i huvudet samtidigt, att den både är gynnande och utmanande. Att den är en paradox. Mm. 7 stycken framtidsspaningar tänkte jag att jag skulle hinna med på det här avslutande passet. Och ja, Maslows behovspyramid. Har ni säkert stött på. Och det spännande är ju att vi är ju väldigt mycket i toppen här. Vi instagrammar våra liv och vi självförverkligar oss själva som bara den, för att vi har allt det andra. Men om Maslow hade levt idag så hade det förmodligen sett ut så här, att vi måste också ha batteri och uppkoppling, så är det liksom allting komplext. Och det här har vi redan gått igenom idag, att vi lever, det här är de sätten vi lever våra liv. En undersökning tycker jag är lite rolig, visar att 20% av iPhone-användare i USA som svarar på den här enkäten sa att de hellre lever utan skor än utan sina mobiler i en vecka. Och lever vi med våra mobiler på det här viset så gör vi det också väldigt mycket. Vi går in 150 gånger per dag i snitt. Det är väl en av de siffrorna som jag tycker är ganska spännande. Återigen, positivt, negativt. Underbart redskap när vi själva har kontrollen och när vi använder verktyg som gör livet väldigt mycket enklare och härligare. Men problematiken ligger också lite i att de tjänsterna som vi använder mest innehåller också väldigt mycket triggers som gör att vi lätt hamnar framför skärmarna, kanske lite för ofta. Och det finns massa olika undersökningar som man kan relatera till. Och en som jag gillar, som är gjord av Up and Moment tillsammans med Center for Humane Technology, har tittat på 200 000 olika användare och tittat på vilka appar gör oss mest lyckliga versus mest olyckliga. Och här tycker jag det är lite fint. Väderappen finns på den här härliga listan. Kalenderappen, meditationsappar såklart. Och podcastappar och Spotify och Evernote och sådär. Det här är delen som hjälper oss. Och om vi tittar på den delen som då vi blir mest olyckliga av, så är de
lila här, det är sociala medier. Och det orange är spel. Så om vi då är här idag, 2018, hur kan vi då se en framtid för sociala medierna som är dagens tema? Ja, men det som vi var inne på här, att hur kan vi faktiskt sätta upp riktlinjer som gynnar oss snarare? Sen är det inte alla som mår dåligt av allt det här, såklart. Vi är väldigt olika som individer och ja, vi fungerar såklart helt olika, så det här är bara överlag. Så det första, vi befinner oss i en tid av uppvaknande. Och dels så sker det här på politisk nivå. Vi har företagsledare inom tech som har fått ställas till svars och fått riktlinjer. Vi ser regleringar inom lagar. Media skriver mycket om det här. Och även de här plattformarna har börjat göra väldigt mycket saker åt det. Som Facebook till exempel jobbar väldigt mycket med artificiell intelligens för att upptäcka till exempel falsk information eller falska konton eller sådana som hatmeddelande som sen då tas bort av artificiell intelligens. Men vi har också kommit till individen att du och jag alla här är lite mer informerade om att okej, skärmen kanske har vissa konsekvenser och att vi nästan vill ta en större kontroll själva. Och att vi ställer oss den här frågan, vad vill jag att tekniken ska göra i mitt liv? Vill jag att mitt liv ska se ut? Så där är ju många som befinner sig. Och Apple har lanserat nu nyligen att man kan gå in och se exakt hur mycket jag är inne på min mobil varje dag, vilka tjänster jag är inne på. Den här skärmdumpen tog jag på morgonen för att det skulle se väldigt lågt ut. Så här är det 43 minuter. På kvällen är det betydligt högre. Det finns någon undersökning som visar att vårt IQ går ner med 10% ifall det samtidigt ligger en liten mejlnotifiering längst ner. Så det här liksom notifieringarna och allt det som försöker pinga på dem upp uppmärksamhet, allt fler väljer också att ta kontroll över dem. Stänga av dem för ganska mycket av apparna så att man kan fokusera. Och apparna som är på vår startskärm är ju lite sådär som att man ställer fram en godisskål på jobbet. Det är det som är mest lockande. Så jag själv har till exempel valt att lägga Instagram som jag gärna går in på lite för ofta. Lite längre bak i telefonen. För då blir det inte bara den här automatiska grejen att jag går in. Utan jag får snarare fatta ett aktivt beslut att nu vill jag gå in på den här appen. Så här ser min startsida ut. Det är väldigt mycket nyttoappar. Och en del är det sådana som jag önskar att jag använder. Som till exempel Sats-appen. Och här är hardcore, gör den svartvit för då blir man av med de röda signalfärgerna som liksom pockar på vår uppmärksamhet. Så en av de här framtidsspaningarna kring sociala medier handlar om att vi ges kontrollen för att vi önskar det själva och för att det ställs sådana krav. Och som varumärken, vad innebär det för det i vår kommunikation? Ja, kanske är det så att vi blir mer kräsna på det vi tar till oss. Så att det kommer krävas ännu större genomarbetat innehåll som är relevant. Det Facebook har gjort också, eller sedan en lång tid, är att de har vridit ner det man kallar för förtjänad uppmärksamhet. Som jag lägger ut, jag jobbar som ansvarig för digital kommunikation på Hallens, ni vet postorderföretaget, 2009. Vad jag anlade ut på Facebook fick sig enorm spridning. Bra som dåligt spelar ingen roll. Nu är precis motsatsen. Ingenting vi lägger upp får förtjänat om man inte jobbar smart som Kitte eller verkligen sådär, drar nytta av det som funkar i algoritmerna. Så att vi måste bli ännu bättre kanske på att skapa relevant innehåll som snarare är nischat mot smala målgrupper än går brett. Den andra spaningen jag hade, det var 17 är sociala medier. Den tror jag att vi kommer att omdefiniera. Det här är en liten chatt jag hade igår kväll med en liten bot. Där jag frågar, do you like spaghetti? För jag skulle äta spaghetti. Och då säger den här botten, I like. Och då säger jag, nej förlåt. Jo precis, och säger super, super duper. Ja, så går det en liten sån här diskussion. Den här är en, alltså, har varit stor i Asien ett tag. En lite kontroversiell app. Men kids, framförallt i Indien och Sydkorea, använder den här ganska mycket. Och AI har kommit så pass långt att den mänskliga dialogen är nästan liksom, eller den här dialogen med den här intelligensen då är nästan lika verklig som en människa. Kan det här vara sociala medier? Förmodligen. Eller den här Wobot som är lite liknande upplägg på, men att jag berättar om hur jag mår. Så här igår så skrev jag att men jag är lite nervös inför internetdagarna imorgon. Så den här ska hjälpa mig då att få ett liksom psykologiskt stöd. Och då får jag välja lite, så här, vad vill jag ha för alternativ? Vill jag jobba på den här universiteten nu eller vill jag bara dela? Nej, men jag vill bara prata av mig lite med den här botten. Men that could be useful too, säger den tillbaka till mig. Och sen skickar jag en liten smiley.
och samtalet går vidare. Och AI befinner sig här att inom kommunikation har AI kommit ganska långt. Så det här är ju väldigt mänskligt. Är det här sociala medier? Du säger nej. Ja, vi får se vart det tar vägen. Jag har ju inte varit singel på 10 år så jag vet inte hur det är med Tinder. Men man sitter och ska avgöra på 2 sekunder om en person är relevant för mig eller inte på en bild och en liten beskrivning. Men det jag tror också är att AI kommer komma in i den här typen av appar också. Där kanske mitt AI hjälper mig att identifiera, är det här en intressant person? Så våra AI liksom pratar. Och på sig kanske våra AI går på dejt medan vi gör någonting helt annat. Är det sociala medier? Ja, det kommer kanske bli det. Så jag tror att gränsen mellan för vad som är sociala medier och internet och allt annat, det håller liksom bara på att smetas ihop. Det kommer vara samma liksom, massa alltihop. Och för kommunikatörer så innebär det, tycker jag, att nu är det verkligen tid att testa det här med bottar. Det finns väldigt mycket olika verktyg för att göra enkla, som inte ens behöver vara så smarta, utan det enklare bottar för att just testa det här med dialog mot kunder, om man inte redan har gjort det. Och man behöver inte vara ett jättestort företag för att göra det, utan det finns väldigt mycket liksom, billigare verktyg för att komma igång till en ganska låg kostnad. För att skapa sig förståelse och se vart vi är på väg. Sen har vi det här, vad heter den? Jag går på akupunktur för jag har liksom stått så här för mycket. Ni vet när man, gamnacke heter det. Ja, precis. Vi var inne på det här tidigare när vi pratade om poddar. Att, nu har vi gått in i lyssnarens tid. Hur många har någon sån här smart speaker hemma? Alexa eller Google Home eller sådär? Ja, men det är ganska många. Vi har den i varje rum och vi har haft det i tre år tror jag. Någonting sånt där. Och jag märkte att för 3 år sedan så var det goda yxskaft vi pratade om den här. Med de här liksom intelligenserna. Medan idag så förstår jag mig nästan förstådd alltid. Så det har hänt otroligt mycket med liksom den pratbara tekniken. Och det här är min dotter som har lärt sig engelska tack vare mycket av de här liksom, samtalen som ju tidigare bara gått på engelska. Men barn är smarta, de kan komma runt det här med språk också. Har vi inte ljud med oss? Vi testar en gång till, annars får jag liksom säga vad hon säger. Det blir inte alls lika roligt, men... Ni hörde, men lågt. Ja, hon i alla fall, hon har ju insett att man kan säga Alexa, miau. Och så säger den tillbaka, miau. Så. Man behöver inte ens liksom kunna, kunna engelska. Men vad händer med barn som är uppvuxna med ett AI hemma för att sätta på det favoritlåten eller för att ja, bara liksom, föra en liten konversation? Jo, talet blir ju väldigt liksom naturligt. Är det sociala medier? Ja, varför inte? Och vi var inne på att podd kommer öka. Kanske är det så att jag kommer prata in mina e-handelsbeställningar och säga jag skulle vilja ha ett par skalbyxor i storlek 120 till skolan. Ta den vanliga som jag körde förra året och så kommer en beställning hem till mig. Åt det hållet så tror jag att vi kommer gå på något sätt i alla fall. Både när det kommer till innehåll och men också att få saker gjorda. Är det sociala medier? Ja, men det kommer vi nog tycka. Däremot så har vi inte kommit dit än att vi kan sitta och prata om meningen med livet för våra AI. Men det tycker jag ska bli ganska spännande faktiskt. Och se om vi kan lära oss någonting den vägen. Så, för kommunikatörer. Ja, börja fundera på det här med röst. Hur kommer folk googla med rösten? Hur kommer folk köpa sina produkter? Vad behöver vi veta? Hur kan vi hoppa in i den här trenden som vi ser som förmodligen kommer slå ganska stort? Och podd är, tror jag, en av de vägarna. Och sen har vi nummer 4 som jag kallar för fokus på relationer. Om vi började med sociala medier för länge sedan, nu ska vi se, blir det på det hållet för er. Här började vi med sociala medier, det var väldigt nischade nätverk. Jaiku var ett tidigt Twitter, alla kände alla. MySpace var väldigt nördigt och nischat för liksom, musikentusiaster. Och så har vi gått på något sätt hela vägen hit. Och sen så har sociala medier blivit för allt och alla. Där dottern, mamman och mormor är på samma plattform. Och mormor ser om jag skriver något politiskt eller någonting som jag egentligen inte vill att hon ska se. Så har vi liksom, är vi på väg tillbaka här, tror jag. Både när det kommer till liksom, innehåll men också vilka plattformar vi vill vara på. Och det som är mest spännande tycker jag är att titta på unga. Och Svenskan och internetrapporten känner ni ju igen. Det är ju Internetstiftelsen som ger ut den. Så det här är senaste rapporten ifrån dem.
där vi ser väldigt tydligt att åldern 12-25, det sticker ut väldigt mycket i vilka kanaler man använder. Och de här staplarna står för, den svarta är Facebook och den orangea Instagram och den gula är Snapchat. Och vi har väldigt överrepresentation av Instagram och Snapchat hos unga. Men bara för att det är samma plattformar så behöver vi inte, ska vi inte tro att 76-åringen här beter sig likadant på Instagram som 15-åringen gör. För vi har helt olika beteenden. Vi här är uppvuxna med att vi ska bygga våra varumärken, vi ska prestera, alla ska se hur duktiga vi är, medan de unga är lite trötta på det. De stänger gärna in sig i grupper, slutna grupper, det ska vara ganska kravlöst, det ska vara gärna självraderande, det ska vara enkelt, roligt och lekfullt. Så att vi har liksom helt olika. Är det någon som har tonårsbarn här som känner igen sig i att deras beteende kanske inte är riktigt som erat? Ja, yes. Tydligt. Och sociala medier, om vi tittar på Q4 2015, då gick de här slutna liksom, apparna, diskussionerna, de gick om de här öppna liksom, diskussionerna som vi för på Facebook till exempel. Så att vi ser att det är också där väldigt mycket av tillväxten sker även bland oss lite äldre som inte är tonåringar. Och det får gärna vara videobaserat, det får gärna vara rörligt, det får gärna vara med humor, det får gärna vara snabbt och gärna självraderande. Där sker också en tillväxt. Och här har jag lånat Niklas ansikte, bara för att illustrera det här med humor. Ja, det funkar inte videon, men jag säger, åh vad kul det ska bli, här sitter jag och förbereder inför internetdagarna. Och gärna vertikalt så att videon står uppe, är också en sån där typisk. Hur kändes det, Niklas? Fint? Härligt? Så, från att vi är där så har vi varit här och så går vi lite tillbaka där vi gärna kanske stänger in oss i mer nischade målgrupper. Och ett exempel på det, jag älskar LinkedIn, jag tycker det är jättebra, men det är inte så roligt. Alltså det är som telefonkatalogen och man kan kolla upp någon, vad den hette nu igen, undrar om den jobbar kvar där. Så det är lite så här, bra verktyg. Men jag hänger väldigt sällan på LinkedIn. Så det jag tror är att det här är ett exempel på en tjänst som heter Hon som håller på att lanseras. Som är ett businessnätverk för kvinnor med en devis att ge är att få. Liksom. Så att om man känner att man är en sån person som gärna connectar andra och som tycker att det är liksom en viktig del, så är det här ett nätverk. Så den typen av nätverk tror jag väldigt mycket mer kommer komma där man liksom samlas, men där engagemanget är mycket kanske högre, men att det är en liksom, mindre grupp personer. Här har vi en hälsning från Alexandra, men det var lite dåligt ljud, så jag tror jag struntar i den. Och sen fokus på relationer. Förlåt. Precis. Fokus på relationer, vad innebär det för kommunikatörer? Så var det jag skulle säga. Ja, det blir ju ännu viktigare att skapa innehåll som andra vill dela. För om vi stänger in oss så handlar väldigt mycket om synligheten för varumärken. Att vi ska vilja dela någonting. Jag skickar någonting till dig på WhatsApp. Du skickar någonting till någon annan på Messenger. Så att relevans blir ännu viktigare. För vi tenderar att gilla reklam ännu sämre när det är i de här stängda forumen. Unga personer gillar till exempel inte att få reklam på Snapchat. De tycker att det här är mitt privata, medan det accepteras mer på Instagram till exempel. Så att ännu viktigare att vi ska vara relevanta mot de vi pratar med. Video. Jag tror inte jag behöver säga någonting där, Jonna. Jag håller helt med. Skitkul, verkligen. Och jag jobbar som frilansande kommunikatör mot stora varumärken. Och väldigt mycket av det jag gör är också video. Det är liksom det som funkar. Så att satsa på att försöka göra videos, så som du säger, det behöver inte vara så svårt. Mobilkamera är ofta att föredra, för då känns det autentiskt. Och om vi är vana vid att vi ska berätta en saga där prinsessan får prinsen på slutet. Vi ska börja med prinsen, det viktigaste först. För vi har under 2 sekunder att fånga uppmärksamhet, så ta det göttigaste först. Sen kan man liksom berätta en historia, men den här yxfilmen till exempel, visa yxan först, för då blir vi intresserade. Så också vända på hur vi förpackar de berättelser som vi ska förmedla. Bli inte stressad av alla de här nya formaten. Det sker nya saker hela tiden. Men det som är en tendens är att det som är nytt premieras ofta av algoritmerna. Så om man är ny på att testa nya format så får man ofta en gratis liksom, svung för att man just testar det nya. Så det kan finnas en poäng att just testa för att få en liksom, gratis ride. Men också för att lära sig och för att utforska. Och den här uppdateras ju ständigt. Så vad innebär det? Ja, prova video. Kort sagt. Och sen så har vi den sista
som jag kallar för en bättre värld. Och det är lite det som vi var inne på här i början. Så jag tänkte avsluta också med att föra en diskussion med er. Om det är så att tekniken i princip kan göra allt, det har vi sett. Vad vill vi att tekniken ska göra? Det tror jag kommer att vara en jätteviktig ingrediens i sociala medier. Både för vuxna men också för barn. För att hur ska, vi måste också lära dem att sätta gränser och hitta någon balans för oss alla i det hela. Så jag skulle vilja avsluta med, jag sa 7 trender. Så den 7:e trenden som kommer sen, tänkte jag att den får bli eran. Så jag går runt lite med micken och så får vi se om det är någon som vågar dela med er ytterligare av vad ni sa i början. Att var tror ni att sociala medier är på väg någonstans? Tittar alla ner. Jag vet att ni pratar om jättebra saker. Får jag låna er? Ja, jag vet inte vad. Kommer ni ihåg vad ni pratade om i början? Vi pratade väl om influencers versus, nu börjar jag prata engelska. Alltså på brands, liksom skillnaden däremellan och typ så här. I och med att algoritmen har förändrats så mycket att man inte når fram till de som följer den längre. Så här, vilka kommer kunna nå ut med innehåll framöver? Det var lite, alltså vi pratade väl ganska öppet om det. Jag hade väl ingen just det. Självklar... Så att influencers, om man som företag har svårt att nå ut så kan man bli influencers nästan ännu viktigare framöver. Ja, men precis. Ja. Men också att det kan vara en backlash så att folk kanske blir trötta på influencers för att det har varit så himla mycket kring det. Just det. Och att det kanske kommer någon annan typ av person eller ja. Så det är lite... Vi hörde det här med nischade poddar, det tror jag väldigt mycket på. Nischade poddar, nischade influencers där man är några mindre målgrupp men det är mycket mer liksom, relevant, det tror jag också. Någon mer som vågar säga någonting som ni pratade om på morgonen eller innan jag började med det? Nej, tack. Nej. Yes, bra! Poäng! Ja, jag tycker att sociala medier inte riktigt infriade det här med dialogen och det personliga mötet mellan människor och att skapa ägandeskap för frågor. Och jag som jobbar på kommun så är det jätteviktigt att skapa för demokratin. Så att jag önskar mer dialog och mer utbyte. Hur tror du det kommer rent, vad tror du kommer behövas? För det här med filterbubblor och allt det där har ju då anklagats för att leda till exakt motsatsen, att vi bara får det bekräftat som vi redan tycker. Tror du att vi behöver mötas om mer liksom, olika åsikter eller? Ja, kanske det. Alltså, jag tycker att det är jättesvårt. Mm. Men jag skulle vilja börja angripa det lite mer aktivt nu i alla fall. Vad fint. Tack. Ja. Nej, men just med dialogen så tror jag att man som både som varumärke eller företag eller kommun måste gå in och börja jobba mer med sin community management. Att faktiskt driva dialogen framåt. Även om vi idag slåss med att vi inte har den tiden så måste vi se till att vi faktiskt föder diskussionerna själva. För idag så är vi duktiga på att lägga ut någonting och om någon frågar något så svarar vi och sätter punkt istället för att fortsätta driva dialogen och bjuda in till den. Och det tror jag är en del i den utvecklingen. Jättebra. Och min sista spaning är att om nu då algoritmerna och AI och allt vad det nu är blir en del av sociala medier så kommer det mänskliga att öka i värde. Så att vara autentiskt och vara mänsklig och vara riktig tror jag också kommer bli ännu mer, liksom, ännu viktigare. Och kanske kommer vi köpa produkter som det står made by humans på till exempel. Att det kommer bli liksom, att vara kött och blod kommer vara någonting extra värdefullt. Tusen tack för att ni vågade dela med er av era tankar och idéer och lycka till i framtiden. Niklas, vill du säga någonting mer eller Sara? Nej, vi är färdiga nu. Är färdiga. Tack så hemskt mycket. Tar du...